Hola! Hola! Dit upp! Dit ska vi. Slå med händerna så är vi där direkt. Bara en klapp. Är du med då? Ja. What? Vad hände precis, Buffy? Jag fick en såhär svinstor isbit i huvudet. Den kom där uppifrån. Vad är det för Jocke då? Fick inget puder med ny bräda. Nej, det är en skitbräda. Som vi har rippat idag. Vadå för något? De håller ett bord. Ja, de gör det. Ja, då får vi bli fulla då. Det är inte mycket att göra åt det. Jag har ju åkt på min nya bräda idag. Och det var intressant. Och den är stor, alltså den är som en planka. Den var i pisten, gjorde den lite som, det var bara att följa med. Den gjorde som den ville lite grann. Men det var ganska nice. Men sen fick jag lite nicea svängar i offpisten och då kom den till sitt rätta. Hur tycker man börjar eller? Duktig på dansa. Vad har du köpt? Fransk quiz. Vermont la grande tournée. Oui. Det är liksom Absolute Loisirs cinema qui a dit histori, science et nature, société, sport, télévision. Fattelabs-varianten av TP. Det är en viss känsla att åka genom de här trakterna. Fan, man skulle kunna gå ut med hunden här och hitta en 7-8 jävla mausergevär och hjälmar och... Tänk att hitta en nazitandborste från 45. Nej, alltså de tog ju parallelis i, alltså belgiska fria styrkorna. Just det. 13 pers, stolta. Och så luxemburgska fri motståndsrörelsen. 8 pers, ännu stoltare. Men det var inte så konstigt att Holland blev erövrat direkt. De låg gömda i skogen, hel orange uniform och det är såhär, där. Så jävla orättvist hur flaggan kan avgöra krig. Så det är bara öken i Libyen, så det bara är där. Hola! Hey! Hola! Hey! Välkommen på tåget. Tackar. G-R-A-C-H-T. Hello, this is Movitz. We're playing at Vrenberg tonight. Good. You can go in. All right. Thank you very much. Kommer ner hit. 2,5 meter tak. Ja. Tack. Jävla 4 meters tak. Jävla 4 meter. Hej. Hej, 4000 millimeter. Ja, det var skrivet i millimeter. Ja, det här gillar jag. Oj. Ja. De har alltså i mer vikt i hissen för att den var för lätt. Den är som för stor så den kan som inte åka tom. Det som man måste sätta en extra lampa på en sån här konfettimaskin. Annars står den och kör hela tiden på grund av krypströmmen. Det går i taket. Gick ju bra. Ja, men nu sparar det. Va? Frislag! Jag har precis det jag ville ha.